tar det inte seriöst. Det här är bara en driv-video. Nu rappar jag och driver. Alltså, det är i V. Jag driver totalt, så puss puss här. Så dela det, subscribe, like, everything. But puss, hej då. Nigga. Jag kollar upp och ner och ber efter fred. Men varenda person och ser med dem lätt och såra mig. Jag trött på aldrig trött på just dig. Vet du vilken känsla jag får inom mig? Nej, den är så svårt att beskriva sig. 1, 9, 5, varför ska jag svika mitt hem? Men det är sak som inte jag gillar. Jag försöker det vad den är. Jag försöker satsa på målet med fucking gevär. Men när då kommer någon och förstör, jag svär. Oh. Plats 1 någon dag, jag kommer att råka fett. Det kanske inte blir så lätt. Vad ska jag göra? Förlåt mig om jag gjorde något mot dig. Men du tar en plats och ax. Nej, inte som du tror om nax. Först tänk på alla barn i Afrika, i alla länder. Men vi tänker aldrig på dem, de fucking svälter. Det känns som hela jorden välter, faktiskt sånt som händer. När ingen bryr sig om dessa fattiga länder. KRIG, när kullar upp och ner och ber efter fred. Flaggar upp med Håkberg, han tog och dog vid ett ner från sin område. Han offrades av droger, du vet det var svårt bre. Tänk på alla barn som såg den. Barn svälter, måste man fråga alla politiker, presidenter. Eller bjuda i pressen så kan jag ta hand om resten. Ingen bryr sig, på ingen bryr mig skulle jag byta med 100%. Och hej, det är därför jag gör min grej och rockar fett, vet du, F-brev. Jag kommer med ett grej, försöker vara så bra som helst. Jag vill bara att du ska vara må bäst. I love the way you lie.